Amor, criança.
그래. 그럼 거다. 그만. 1 look here, tiny small one.
Ja, Wolfsburg. Yeah.
mycket. Nu ska vi se vem som har fått mest röster av de här cruising-ekipagen. Och då ska vi se om jag har fått någon lapp på det då. Ett pris har vi i alla fall. Hade jag fått någon lapp på vem som hade vunnit? Här, ja. Six, tack. Då är vinnare är bil nummer 31. Och det är Sven-Olof Olsson som kör en Dodge Royal Touring från 1939. Har vi Sven-Olof Olsson här? Ja, han kommer. Sven-Olof och den fina bilen du har. Är det någonting mer du skulle vilja berätta om bilen, Sven-Olof? Färgen. Ja, färgen är väl färgen på den. Den är jättevacker. Stort grattis, Sven-Olof. Ja. En stor applåd.